Hej allihopa, så idag så, igår kväll så bestämde jag mig för att hoppa in på auktion och nätshoppa. Och nu befinner oss i Arvika och jag ska hämta upp det jag köpte igår kväll. Vad köpte jag? Oh my god, jag vet inte, men i alla fall, jag kan börja med den här. Det här är Junghans klocka. Sitta på och sen sitta på. Och sen så köpte jag en box med kamerautstyr. Vad? Se här. Man har ingen aning om vad det är där när man bara köper. Ascoolt du. Funkar något av det här? Det vet jag inte. Men det är jättemycket intressant här. Det är så här, jag såg en liten bild på de kassetter. Se här. Vet du vad? Det här blir mysigt att pilla på och se på. Och följ med vidare på vad jag har hittat i auktionboxen. Det som är spännande med auktion är också att man vet inte vad man får. Man får se saker på bilder och så, för det är det jag har gjort då. Sätt saker på bilder och bara gett en ren chans. Och får vi se om något av det här faktiskt funkar. Den här klockan också. Ja, den ska funka, men den här är värd en hel del tror jag. Så det ska bli spännande att få igång den. Och se vad jag får planera med det här också. Men den här var jättecool. Ses nästa avsnitt. Så där, nu är vi på väg hem. Vi har precis varit i Arvika och köpt, eller hämtat upp det jag köpte igår kväll på nät. Auktionen. Och vad är ditt svar till det? Vi sitter där, vi har en klocka som ligger bak här som är väldigt fin. Och så har vi ett antal stolar, så det tänker vi. Vi ska måla och så har vi en gammal bänk som vi ska se vad vi ska göra med. Jag har kommit hem från auktionen och då hade jag igen köpt en box med kamerautstyr. Så det som kom med i den här boxen var 3 kassetter. De här är faktiskt jättedyra. Och jättesvåra att få tag på idag. Så det kom med. Vi fick med en Super System 4. Vad det nu än är. Fick jag med en kameraväska. Rätt så fin kameraväska faktiskt. Och en annan väska. Oj. Se här. Se här. Oj. Den här har inte öppnats på jätte länge. En till väska som var med i den här boxen. En till som kommer där. Fy fan, vad coolt. Se på den här. Se på den här. Den här kommer med skicklig handtag. Jävla vad nice. Se på den här skönheten. Shit! Den här kameran hade vi när vi var barn. Det här var pappas kamera. Vi hade exakt en sån här kamera när vi var barn. Vi... Vad ska jag filma med nu? När vi var barn kommer jag ihåg att det här var en kamera som pappa använde och filmade med oss. Det här är helt sjukt, jag kommer ihåg det, det var GVS, Video Movie, det var exakt med den här röda. Jag kommer ihåg att mamma förstörde den när vi var i badhuset. Så gick den helt i pladask. Men gud! Fan vad kul!
Tänk om den här fungerar. Tänk. Fasiken, vad häftigt. Play, alla såna gamla knappar. Mikrofon. Så var det en till kamera som följer med. Det är en sån liten klassisk kamera man hade sen när man uppgraderade när det blev mindre. När man inte behövde ha så stora... Den går på! Det funkar! Men vadå, de här funkar inte eller? Oscar smile. Canon. Det här är en Canon Epoca 350-150 mm. Cool. Här kan ni se allt stash som följer med på auktion och varför auktion är alltid så jävla spännande.